Du vet, jag illa har dig här. Varför? Jag är mycket ensam. Inget roligt. Vet du det? Jag är gift. Lyssna nu, gamling. Du är fast här nu. Nej. Kom hit nu min vän, så ska vi ha lite mysigt, du och jag. Ditt hår ser mjukt ut. Låt mig röra på det. Bara en liten kort sekund. Snälla Gandalf. Kom närmare min vän. Jävla idiot. Du. Jag är faktiskt oskuld. Kom!